Hallå där alla goingar, hur är läget? Välkomna tillbaka till kanalen. Och nu var det väldigt länge sedan jag släppte något. Det vet jag när jag spelar in det här, för att jag har inte släppt något, eller hur? Bra uteslutningsförmåga. Jo, det är nämligen så här, jag och Patrik är återigen. Här är Patrik förresten. Står du och smygade godis? Skulle jag aldrig göra. Ah, nej, jag vet det. Vi är nämligen återigen iväg uppåt i landet och vi ska fiska. Vi ska vara iväg i 6 dagar, jag vet inte hur många pass det blir med minst 6 pass i alla fall. Vi har kommit upp för en liten stund sen och vi ska bege oss ut och fiska direkt. Det är på kvällen nu så det blir inte så många timmar idag. Men vi ska fiska lite och se vad vi kan få. Ja, det är som vanligt när man fiskar. Vi ska ut och fiska helt enkelt bara. Det blir inte så kanske så jättemycket film eller så jättelångt intro eller ingående idag, utan vi kan ta det imorgon. Och jag vet inte om jag lägger ihop den här kvällen och morgondagen i samma video, eller om det blir en egen video idag. Det beror lite på hur det går, tänker jag. Vi får se. Men sitt kvar så kör vi väl. Vi ska bege oss här nu som sagt. Och ja, vi tar inte med oss supermycket idag. Vi vill ju mest bara fiska. Men vi ser hur det går. Helt obeprövade sjöar. Och det är det som är det roliga. För du har inte varit här någon gång och fiskat. Nej, jag har inte. Ja, så spännande. Jag är riktigt taggad. Lite nya beten och lite ny rulle och sånt där. Så det ska bli också kul. Det blir ingen, jag tar inte med den ändå. Jag har ingen lina på den. Jag funkar bäst med lina. Det gör det? Ja. Ja, jag får prova det imorgon då kanske. Vi, som sagt, vi drar vidare. Och jag måste bara säga det nu innan vi drar igång. Det här blir väl som en serie som det blev förra gången vi var iväg. Det var jättemånga som frågade vart vi var och sånt. Och det, alltså så sett är det ingen hemlighet, men jag tänker inte svara på det om ni frågar. Och det är inte för att vara dryg eller någonting, utan dels är det för att vi har ju gjort vår research, eller den lilla research som går att göra, eller som vi har hittat i alla fall. Och liksom, det är liksom vårt jobb och alltså, listar man ut vart vi är, fine, alltså jag ser inget om det, men det är också dumt eftersom det här är ändå, det är en del som ser de här videorna, vilket jag är jätteglad över naturligtvis, men om det kommer ut till, alltså så åker massa dit, ni förstår vad jag menar, ni förstår vad jag vill säga, så det är inte för att liksom vara, hålla något hemligt eller på det sättet, utan fråga inte vart vi är, för jag kommer inte säga det. Men vi är i Sverige, vi är uppåt i landet. Och vi är inte på samma ställe som vi var förra gången, så mycket kan jag ju säga. Helt enkelt, så jag tror ni fattar vad jag menar. Men nog tjatat om det, jättekul att dra igång dålig stämning här innan första passet. Nej då, men nu drar vi väl. Vi har väl inga egentliga förväntningar idag? Förväntningar, vi vill ha fisk. Jag förväntar mig fisk. Vi förväntar oss att den här åskskulen ska dra förbi. Ja, det har varit ett satans regn alltså. Men det blir väl en 4-5 timmars fisk i alla fall. Så det ser vi fram emot. Så sitt kvar så kör vi. Återigen en liten serie uppåt i Sverige. Sitt kvar. Nu är vi framme vid sjön och jag vet inte varför jag pratar med er här. Vi ska ju packa i så att vi är framme vid sjön i alla fall. Då vet ni det. Inte superstor sjö. Vi har kollat upp att det finns en grynne här, eller två till och med. Så att vi slänger i här och så drar vi direkt till grynnorna. Så ses vi där. Så sitt kvar. Taggad. Kör vi. Jaha. Då var vi framme vid en grynne här, tror jag. Kör första kasten med Mikado Spark. 7 cm på en 10 grams skalle. Vad har vi i vattnet? Vi har vad står det? 16 grader. 16,17. 16,2 grader typ. Och vi kastar nu på ungefär drygt 2 meter bara, så att Patrik kör jerk och jag kör som sagt jig. Och där vi var förra året, då var det, eller förrförra eller när det nu var, då de fiskarnas munnar var så små där. Vi vet ju inte hur de är här riktigt. Som sagt, vi är ju inte på alls samma ställe i år. Vad sa du? Här sitter jag och drömmer. Gäddigt? Ja. En gädda mitt i allt.
jag tar den i hoven så ser jag kanske bara jag såg inte jag nämligen typ. Alltså det skulle inte finnas geta. Nej. Då fick du den som finns då. Jävlar. Tyckte jag med en nappare, det kan inte vara en abborre. Det var sånt klipp i huvudet. Och sen ja. Att den här gjorde ut ett flattlande. Tänkte jag inte. Det finns ju inte på kartan att det här inte är en gädda. Grattis ändå, första fisken. Ja, tack så mycket. Det känns riktigt roligt. Jag kommer testa Jörk nu också, för den tog på Jörk va? Ja. Och det här är Lurfans E9S Magnetic Boost. Det var, hur sa jag det där? Magnetic Boost. På lite svengelska. Magnetic Boost. Sjunker som en sten också. Så den här gäller att fiska aktivt. Ja. Nej, den sjunker men den heter floating. Det här är ju grund så jag får fiska aktivt en meter. Oj, ja, det var inte djupt alls nu. Ja, vi fortsätter röra oss runt. Fiskar av kanterna på sjön nu. Vad vi vet så finns det ju inga mer grynnor i den här sjön. Oh, nej, botten. Där satt den. Är det borre? Ja, rätt satt. Ja, kolla! Nej! Ja, men det var i alla fall var rätt satt. Ja, på jerk alltså. Men det är skoj. Vad sa du? Hade du den? Ja, jag sög direkt på Gobby Go. Men vad fan? Vad är frågan? Jag drar ett kast lite högre om dig. Vad jävlar. Ett av butikens mest underskattade beten skulle jag säga. Ja, jag gillar också dem. Säljer skitdåligt men de... Gobby Go, visa ändå. För de här, Gobby Go fiskar alltid bra. Också sådana här beten när det är trögt så drar man på en sån så hugger det ofta på den. Ja, men det är typ i alla lägen nästan. Hur djupt är det här? Skojar du eller? Vad är det som sker? Jag drar på en Gobby Go jag med, jag har en lite ljusare. Vad... Vad är det för djup? Det är... Har du den? Ja, jag såg. Vad kör du för skalle då? Har du fisk nu? Ja. Är den bra? Ja, det är jag. Men vi hovar den, för den vill jag väl upp och kolla. Nej, jag vill se hur de ser ut. Det var inga, hur är munnen då? Ja, ganska liten. Ja, relativt, men inte superliten ändå. Nej, men lite sån liknande. Ja. Ja, men kul. Första borren upp i båten för den här Norrlandsresan. Ja, träcka färger. Mm. Lite röd då. Ja. Det är sån stygg namnet på Instagram. Ja. En kräftborre. Ja, lite röd. Kräftborre. Ja, kul. Jag har en Gobby Go, den är rätt slit. Ja, det var dit jag ville komma. Nej, sko. Där så! Det var han igen. Ja, för fan samma kille. Ja, det var inga stora munnar här heller. Den är ganska putta. Ja. Vad fin. Och det är den här Gobby Go. Den är het. Det här är den enda jag har, tror jag. Hej då. En kul. Den högg precis här nedanför. Alltså. Allt som jag vill kan jag göra. Allting som jag vill får jag inte göra. Det har man ju bära. Ja. Hugg. Ja. Oh, där satt han. Åh, oh, en liten... Är han bra eller? Han är jävligt tungt att sticka. Nej. Nej. Ja, det är inte så, nej. Åh, jävlar vad stark han var. Åh, men vad fan kom hit då? Oj. Ja, den här var ju skitfin för fan.
Oj, oj, oj. Nej, men lossnar. Oj, ja, det var fin. Kolla, guld, det var finare med. Tog på en Siemen. Vad heter den? Chads? Minnow. Chads Siemen Minnow, såklart. Thank you. Ja, men den vill jag inte se. Den har också min största för idag faktiskt. Ja, ja, men kul. Åh, går vi då? Ja, kul. Dubbelhugg. Och kastat varsitt håll också. Ja, precis. Då får vi fortsätta. Oj, det är riktigt fina. Jag ska ta en snabb bild på. Så, får vi gå tillbaka. Hej då. En bra bild på mig. Ja, det är samma. Är han färg på det? Nej. Nej, inte så. Oj, jävlar. Jag bråkade lite. Oj, jävlar. Fast han, eller så är han bara stark. Ja, han är bara stark, ja. Det är bara krut i det. Han var inte så stor. Jag tar han i hoven ändå. Han var inte alls stor. Han är kaxig. Nej. Återigen på Siemen Minnows. Fina. Kolla. Vilken kondis det är på dem. Han simmar lugnt i vägen. Ja, nu drog han snabbt. Ja. Han är bråkig. Har du fisk? Ja. Han tog i droppet. Jaha. Känns han? Känns men... Nej, det där är väl ingen gädda? Nej, det var nog inte så fegelig. Men han hamnade lite snett. Ja, oh, den var ju fin. Finaste dag. Ja. Nej. Nej, liksom kom på sidan på något jävla vägen. Ja, så jag såg det. Så jävla tung. Jag vet inte om Lina la sig över ryggfenan. Ja, den är jättefin. Kolla. Den är 800. Ja, kanske det är med 900. Tror du det? Ja, 250. Ja, den är fin. Ja, jättefin. Lite vaken. Tycker jag. Den är fin. Ja. Kul med lite större. Cool. Ingen myggmedel. Så hade du? Ja. Han skrämde mig. Så du? Ja, det var en jänta. Oj, helvete. Men kan det vara den som var på den? Måste ju varit en abborre som var på den som var in. Han kanske var så här. Vad jävlar. Fick jag ont i handen? Då var vi tillbaka i stugan och det blev ett litet kvällspass och det blev några borrar. Det var ju alltid, eller det är ju alltid trevligt att ja, få några borrar. Det är därför vi är här. Ja, det blev ungefär, vad blev det? 4 timmars fiska ungefär? Nej, inte ens det, va? Inte riktigt. Ja, skitsamma, där någonstans. 3-4 timmar. Och den största var väl din på 850-900 gram ungefär. Och ja, de verkade ju, de började hugga på när vi slängde på Gobi Go. Och sen även på Siemen Minnows. Jag körde 5 grams skalle, Patrik körde 7 gram. Och de högg ungefär på 2 meter i stort sett allihopa. Så ja, det var en liten smygstart på den här lilla trippen. Hinna fiska samma dag som man reser. Så det var nice.
trevligt att komma ut. Jag var väldigt fiskesugen innan. Jag är fortfarande fiskesugen på alla andra dagar, men jag är väldigt trött just nu däremot. Klockan är efter midnatt, jag håller på att lägga över filer i datorn och från GoPro och ska lägga över från den här. Ja, det är fullständigt ointressant. Jag tänkte bara nämna vad jag kommer köra med i veckan. Och jag har ju 4 spöd med mig. Jag har 2 haspel och 2 multi. Det ena haspelspöet är ju mitt nedspö Dragon Pro Guide X1 till 10 gram. Med en Shimano Naski 2000-rulle. Mitt andra haspelspö är Akakabuto Counter-Strike 7-21 gram. Är det det? Jag minns faktiskt inte. Eller 7-25. Jag får kolla upp det, men jag minns faktiskt inte. Det är mitt andra haspelspö. Och till den har jag en Daiwa Fuego 2000-rulle. Sen så har jag Bite Obliques Akakabuto Jerk Casting. Och där har jag faktiskt en ny rulle. Som en Curado BFS. Som är helt sprillans ny. Jag har inte dragit ett kast med det direkt ur kartong. Så jag ska dra på lite lina på den imorgon bitti, tror jag. Och den kommer jag sätta på jerkspöt. Och det jerkspöt kan jag, det kommer jag fiska lättare jiggar med och sånt också. Och jag ska se om det går att kanske jerka med det. Annars går det ypperligt att jerka med mitt fjärde spö som är Akakabuto Blade Jig Casting 7-21 gram. Där jag har min Daiwa Tatula 103 SV TV-rulle. Jag vet inte ordningen på alla bokstäver och sånt. Så det... Men det är en sån rulle i alla fall. Och vad tänkte jag säga med det? Ja, det är de 4 seten jag har i alla fall. Men de här spelarna kommer ni få se in action under veckan här. Förhoppningsvis. Så alla får jag stå och böja toppen lite så får ni få se. Alla får jag stå och dra här utanför. Ja, exakt. Om inte annat så ser ni ju böjarna eller aktionen när jag fastnar i botten hela tiden. Så att, Patrik, vad kör du med för spön? Jag såg ju fedderspö. Jag kör, jajamän, jag kör med ja, 2 stycken fedderspön har jag. Phoenix fedder. 1-10 gram och 1-21 gram. Så de kommer jag fiska med. Och med haspel bägge 2. Vad handlar jag mer? Sen har jag ett pro-guide. Upp till 10 gram till nedfisket. Och sen kör jag med har jag ett sixth sense-spö också. Ett multi. Just med en Curado. Hur känns det? Jo, men det är trevligt. Ja, men jag tycker att det är rappt. Det är ganska snabbt. Så men jag ska köra det med en fluorocarbon nu tänkte jag. En sunline fluorocarbon. Nu ska vi snart ta natten. Jag ska försöka efterse lite Formel 1 race och ta någon macka. Och sen som sagt lägga över filerna. Så tar vi resten imorgon, jag orkar inte sitta här och prata här nu. Utan vi tar förutsättningar och sånt imorgon. Vi har faktiskt inte ens bestämt vilken sjö vi ska fiska imorgon. Så att det är inte så mycket att säga heller. Så nu ska vi bara landa lite. Dagens matlagning, har du gått igenom den? Nej, den har inte gått igenom. Det blev ju Findus Dafgård är det. Dafgårds frysrätter. Kyckling curry tog jag. Patrik tog kyckling Jakob. Ja. Och så lite havrebröd och korv på. Jättegott faktiskt. Så nu säger vi godnatt tycker jag. Om inte du har något att tillägga. Du kanske vill berätta en godnattsaga? Nej, jag har faktiskt ingen på lager just nu. Vi får ta det en annan kväll. Jaha. Ja, det var tråkigt. Men det ser jag fram emot så fall. I'm gonna hold you to it. Så vi säger så. Ja, följ gärna med i vår serie. Så hoppas jag att ni kommer gilla den. Jag hoppas vi ska ta fisk också. Så att ni gillar den liksom. Ja, så är det med det. Ska alltid skratta åt oss. Ja, ja, skratta åt oss. Det kan ni, det får ni göra hur mycket ni vill. Vad gör det om 100 år? Vad gör det om 100 år? Har det gått så länge så syns vi i min nästa vlogg. Skitvis på. Hello.